Det här gör att jag som några kvinnor blå flower bara av att hugsa om. Det här ommäla sexläkare av förska hemmasöjne elin.fo. Välkomna mellan Instötter och Elin i Storstove. Tack för det. Först av ötlån Elin till din hemmasöja som heter elin.fo och vad vill du ha sig ommelande av din hemmasöja? Ta jag börjar ju också om hemmasöjna. Vad skulle det vara? Alla fisk skulle bara vara en sån lyckas med linjer var en av visitkors hemmasöja. Men så också om vad kan man ha och är helt avhåverst att ha hemmasöjor inte bara det som vi skriver om ett produkt vad är för något men när man är ser och hörer vad verkliga kvinnor allt om det och inte minst förska kvinnor. Då jag läser det i danska blöven att dömes tidens kvinnor. Här om allt väsen ting men det är danska kvinnor och det är inte akkurat det. Det gör det också mer personligt för era förska kvinnor att läsa att ta ett förska kvinnor är sådana som de möter på någon och känner och så som skriver om det. Jag kan umynda mig till få som tårar att ommäla sexläget och så allmänt. Hur har du funnit fram till dessa damer som arbetar där? Ja, men jag har alltid att tar man häver ett kort arbete som du häver så kommer folk till den och tar såna om det som du gör. Så att det ofta att det första som jag tar så vi så kommer det ofta in och känslor och perla och kärlek och allt det där. Och så är vet jag okej är det onkel som tar det eller onkel som tar så frukt om det för vi. Jag och mellan att inte flasha samman i lärarskolan. Vi är vårdlärare där. Och här känner jag mellan och jag vet att de tar och medalj upp om allt. Så tar vi mellan och hon helt att det har gått hos skål sport i månader vi hon säger ja. Och hinna på damerna som är nere vid Siri och Susanna. Här till det är inte tvär som tar väl att tosa och som jag vet här var ett jävligt öppet förhåll att det kommer till allt det som hemma som snurrar sig om. Mellan du säger simpelthen ja till Elin sport om du vill vara ommällare sexläkaren. Vad gör du det? Ja, alltså själva det först och främst tror jag att det är helt jag är också stort lite. Men mer damer öliga väl lukar som huxarna och ändamålen som ligger där som 18-4 så hemma sina. Och det är nämligen att det är lukar som kvinnan som är med deblen och det är att vi får källelse och nöktsämme och välvärd och så att alltså är ommäld sexläge men det är faktiskt en liten pastor att du som är gerien hemma så är just eller något annat ja. Och hur är det ommäld sexläge och sexläkarna som är fire från elden i olja av gåar göske och sånt så det är nog streama visst det är såna minnepinnar läker som ska det ommält. Men färger big för att slå ommäldare Elin kallt då? Ja, så man kan säga så känns som att så länge som ungen gör något innanför att öka så är det så nära till big som ungen gör. Tar man börjar en sån hemma så är det så att en stor part av folket att för några folk som håller att några fjäs och då går visst det här till att välja själva. Alltså vi dricker en pastor på stallen mot dem så folk börjar bombardera vi och grejer som inte man så gör det. Först och in och hemma så det tyder själva välda. Och är alltid att ja en stor pastor av förrgon är big ventilator till vi läser att alla är stanna och de ska nå en skon alla sändningar och allt häver om den stora pastorna och Karlöve som är Karlage Perla single och kinslöv och välvera en stor pastor hemma som är välvera till att om en kvinna ska vara öljanökt bävis sig själva och vi sitt personliga kinslöv så är en stor pastor där man ska följa sig väl innan och ja passa väl på sig själva så till faktiskt det som att hemma som snurrar sig om.